Så, vi är redo för tävling imorgon. Jag gillar att vara organiserad så att allt är klart innan tävling, helst dagen innan. Så då har jag förberett, jag har lagt fram allting. Har ett par vanliga ridstrumpor här. Och sen ett par lite tjockare strumpor som jag har när jag inte rider. Underställ, för jag tycker det är väldigt viktigt att man inte fryser. Hellre för varm än för kall. Ridbyxor, skärp. Här har vi min kavaj och min skjorta. Och sen så har jag gjort lite mellanmål, ställt fram min kopp, satt allt är klart så att det bara är att göra kaffe och sen åka imorgon bitti. Ja, nu gäller det att få en god natts sömn och sen vakna med energi imorgon. Så åker vi till Södertälje och tävlar. Och förhoppningsvis gör vi det bra. Och förhoppningsvis är jag felfri i båda klasserna. See you tomorrow! Mitt kaffe, mina mackor. Jag har med mig det bästa som finns, råsaft. Tack Anton för att du tipsade mig. Och nu är jag redo för en tävlingsdag som kommer rocka. Kör vi! Organiserat så att jag lätt kan hitta. Här är för mina framskydd som jag ska ha. Bakskydden. Stigbyglar. En handduk, viktigt. Antislippad och ett par blinkers. Så. Det här packade jag då igår kväll. Här har vi sadel. Sadel, sadeljord. Förbygel. Det träns han ska ha. Jag har hängt in ett extra träns här inne. Mina stövlar, hjälm, skrittäcke, schabrak, lite borstar, regnjacka, extra grejer som alltid hänger här, typ jag har en gramman, hänger alltid i det här skåpet ifall att. Ja. Sen så har jag alltid en lista här på alla grejer som ska med, så att jag vet att jag får med mig allting. Så innan jag åker så checkar jag alltid av den där så att jag vet att jag får med mig allt så jag inte behöver tänka så mycket. I've been searching, follow every step, every road, every single trace. Analyzing, try to figure out those lines up on your face. Do you see him?
Så, jag tänkte vi skulle analysera min nästa runda lite. Som ni såg i 1-10 så var han väldigt fin. Han hoppade väldigt bra. Och han var felfri. Sen så här i 1-20 så händer det något. Han blir spänd. Och jag tänkte vi skulle gå igenom det lite här. Här kommer jag mot trean. Och som ni ser så verkar det som att han inte riktigt uppfattar hindret. Vi kan ta den i slow motion så får ni se ungefär vad jag menar. Jag ligger inte särskilt tokigt. Jag har bra acceleration, bra tryck i honom. Men det är som att han bara springer i sin egna lilla värld och inte riktigt fattar att hindret kommer. Och när jag kollar på det nu så är känslan att jag kunde gjort något annorlunda. Men när jag tänker tillbaka och tänker på hur han kändes, så kändes han överhuvudtaget spänd och lite okontaktbar. Om vi kollar vidare här så får ni se. Här hoppar jag nummer 4. Det går bra. Nummer 5, kombinationen, helt okej. Lite spänd, hoppar in ganska så stort. Här är det lite intressant, för här kommer nummer 6. Och efter nummer 6 så bara drar han iväg och springer på som tusan. Här ser man inte det jättemycket. Men han går alltså på 7,5, där det ska vara mellan 8 och 9 språng, vilket tyder på att han är ganska så stark. Och så får han med sig den för att han kommer för nära. Hoppar jag överhuvudtaget bra, och efter det så väljer jag att göra en halt, ta kontroll. Och sen så lägger jag en volt, för som sagt, med de här unghästarna så är det inte så lätt att bara fortsätta, och man ska inte alltid göra det, utan jag tar det här tillfället till att lugna ner honom lite och utbilda honom lite. Sen så hoppar vi igenom kombinationen 8AB här. Det går helt okej, lite spänd. Hoppar bra på 9:an. Och så sista hindret, nummer 10. Här får jag trycka fram honom lite, för att jag känner att han inte riktigt går fram för min skänkel. Ja, och så kan det se ut när man har en ung häst som inte har gjort så mycket. Och jag tror att han är lite trött i huvudet, så nu efter det här så kommer han få vila och smälta lite grann vad som har hänt senaste halvåret. Och förhoppningsvis så kommer han nu det lite bättre än vad han var innan. Så här är det med unga hästar, så här är det med alla hästar. Man har dåliga runder. Det viktigaste är att man försöker göra någonting åt det när man är i det. Jag kollar, analyserar rundan, ser vad jag kan göra annorlunda till nästa gång. Så, jag är klar för dagen, tävlingsmässigt i alla fall. Blandad dag, 1-10 var jättebra. Och han kändes pigg och fräsch och hoppade bra. Och sen så tror jag han blev lite trött, för 1-20 var inte alls samma sak, utan han var nästan lite för pigg där. Han var nästan okontrollerbar. Så det var lite tråkigt. Han blev liksom superhet och sprang liksom ofokuserat och tomt. Och fick ett nedslag på nummer 3. Nej, men jag var inte riktigt klar kanske. Jag vet inte riktigt vad det berodde på. Han öste på som tusan, låg lite stort läge. Jag försökte trycka på. Han uppfattade inte riktigt att hindret stod där. Tog inte riktigt tag i det. Och så rev han ganska så grovt. Sen så tog jag lite kontroll i svängen. Och sen på 4:an överhoppade han sig lite. 5:an lite spänt. 5AB, 6. Och sen så bara öste han på in mot 7:an. Och hoppade. Gick på 7,5 där det var mellan 8 och 9. Så att jag gjorde en halt efter det och la en volt. Ja, det är så här det är lite med hästarna. Man har fler motgångar än medgångar. Så är det alltid. Men
Känns lite tråkigt att avsluta året så här faktiskt. Jag hade gärna varit felfri eller fått en bra känsla, men jag tror att han är ganska trött i huvudet, så han förtjänar en fin vila nu. Alltså jag vetchecker så sen så får han 2 veckor ledigt från sina uppgifter. Får smälta lite grann. Så här ser det ut på en tävlingsdag. Jag vill inte gå runt med kameran hela tiden, så att jag filmade inte så mycket. Fick filmat på båda runderna i alla fall, så att jag är nöjd över det. I hear you breathe, but I can't see if you're right here next to me. Something's wrong, wasn't it fun? Is it now we're done? You get dressed, I'm like a mess. And you tell me to confess, and you tell me to confess. Oh. Så jag sitter här och redigerar, och vad ni ser här är ett klipp utan ljud. Jag glömde sätta på micken. Men som ni ser här så är det en ganska sliten Gustav som har kommit hem från tävling. Och jag pratar lite grann om hur dagen har varit och så. Jag hoppas att någon har haft nytta av den här vloggen i alla fall. Glöm inte att gilla, dela, prenumerera. And everything you want to do. And if you're gonna do it, you're gonna do it good. Okay? Yes. Bye bye. Never look back, now we're over, that's a fact. Phasing light, see it all bright, you were never right.